Hej och välkomna till Sundhult. Nu ska ni få följa med när vi bygger luckan och dörrarna till äggmobilen och se hur vi konstruerar låsen till dörrarna så att det går att öppna dem både inifrån och utifrån på ett smidigt sätt. Vi har kommit här nu till luckan och hur vi ska konstruera den. Och vi tänker oss då att vi har en OSB-skiva, en sån typ som tål en del fukt. Och så kommer vi måla den. Och då tänker vi att den ska sluta tätt här. Den ska ju naturligtvis vara större. Men att den då går utanpå plåten. Och sluter tätt här nere också. Och så får vi ha något lås här nere. Och för att gångjärnen då ska stämma så får man ha gjort små distanser av samma skiva så vi får rätt djup på det. Och så skruva fast dem under här för då blir ju inte de utsatta. Så där var tanken. Se så vi får ungefär likt. Och den 3 cm från ytterkanten där. Jag vill att det ska se hyfsat snyggt ut men. Sen är det ju viktigt att man hamnar i samma höjd här nu. Och vi har den precis 4 cm från bågen ner till underkanten på den. Det luriga är att det gärna vill, när man skruvar in den så vill den gärna flytta lite på sig. Det är rätt viktigt med gångjärnen att de verkligen kommer i våg i samma linje, för annars så kommer det bryta. Det finns lite spel i dem, men inte jättemycket. Ja, det här blir ju perfekt. Det är nog bra. Då ska vi bara se till att klippa upp här på denna sidan. Den plåten har ju redan en helt jämn kant. Men då tänkte vi att denna delen då kan vi klippa upp här och banka till den så vi får en jämn kant där också. Nej, du har satt dem gångjärnen väldigt bra. Eller så har vi gjort samma fel på båda. För det var 54. Och då kommer den. Alltså det var lite 54 var här och då lyfter vi upp den några millimeter och då kommer den några millimeter där. Korta till. Ja.
Då har vi luckan på plats, den luckan som hönsen ska gå ut genom. Jag har målat den med svart slamfärg. Den går att öppna. Man skulle ju kunna ha den ända upp, men det vi har tänkt oss är att vi har den så den blir som ett litet tak här. Och sen är det en vanlig, en enkel skjutregel bara som håller den stängd. Ska vi se. Vi vill ha en lutning utifrån så att vattnet inte rinner tillbaka. Thank you.
Ja. Nu ska vi se om vi kan få till en öppning av de båda dörrarna. Och då vill vi kunna öppna dem både utifrån och inifrån. Så vi vill kunna stänga om oss när vi plockar äggen. Och sen vill vi även att någon ska kunna komma utifrån och öppna dörren när vi är där inne. Så då har Christian förnulat på en lösning här. Att vi har en sån här på insidan. Och sen på utsidan så kan vi sticka ut den här genom plåten. Och sen så kan man öppna den så här. Och på insidan så kan man ju bara öppna. Man kan ju låta den sticka ut en liten bit också för att få bättre moment då. Men då behöver vi ta upp ett hål här i plåten. För den här pinnen, och eftersom vi plåten är en bit ut så kommer vi få göra hålet lite, det kommer bli lite fyrkantigt. Så nu ska vi se om vi kan mäta ut var det hålet ska vara då. Var det ju lite konstigt att de skruvarna som följde med det här boxlåset, de är för försänkning. Men själva låset har ingen försänkning. Så de passar inte alls så bra. Vi tar ankarskruv istället. Så där, då har vi, jag vet inte riktigt vad detta kan heta, låsdelen i det hela. Som vi ska fästa upp. Och nu, för att få lite bättre låsning, för som det blir nu så kom. Vi har så pass stort glapp mellan denna regeln och regeln i dörren. Så det är bara precis att den kom in här. Så för att inte det ska förändras när vagnen knakar eller ändrar sig. Så tar vi och lägger ett par brickor som distans, så kommer den ut lite. Det går ju att lägga dem, lägga ytterligare om man vill. Vi testar detta.
det var ju ingen större nytta med det. Ska se. Det är så mjukt trä så brickorna ville bara åka in. Men så kanske. Då ska vi se om det funkar. Ja, det verkar ju funka bra. Utifrån. Vi får se om det går in bra inifrån också. Alltså det här blir ju jättebra. Jag tror inte vi behöver, det känns inte som att det är någon större kraft. Så vi behöver nog inte ta upp mer hål än så. Då ska vi bara göra likadant på den andra dörren också. Den dörren som man ska kunna gå in i utrymmet till sittpinnan. God morgon. Nu är det morgon efter hönsinflyttningen. Och hönsen ska få komma ut på grönbete för första gången här på åkern. Vi lät dem vara inne i huset i några timmar igår så att de skulle känna sig hemma och veta vad det är de ska gå in igen. Nu är det tyst och lugnt in i äggmobilen, precis som det ska vara. De sitter på sina pinnar. Och vi får se helt enkelt hur många som vågar sig ut när jag öppnar luckan för första gången. Jag kom du ut. Snart har de gått ut allihopa. Ja, det var det.
vi hade att säga om dörrarna och luckan. Och i nästa film så ska vi nog ta och gå in här inne och titta lite närmare på värprederna. Och till dess så säger jag hej hej från Sundhult. Thank you.